kemiststudierna vid Åbo Akademi 99. 2003 var jag färdigutbildad kemist. Och jag gjorde min grad vid laboratoriet för organisk kemi. Och det handlade om korrosion. Och då vi har jobbat med korrosioner så kom jag också i kontakt med elektronmikroskopet. Och sen 2007 så tog jag över det här elektronmikroskopet och det här var mitt heldagsarbete sen dess. Det finns flera olika typer av elektronmikroskop. Ett enkelt sätt att komma underfund med hur det här elektronmikroskopet fungerar är att tänka på ett ljusmikroskop. Att istället för fotoner så använder vi elektroner. Det finns några avgörande skillnader då, och då är det att istället för då linser eller glaslinser för ljus använder vi oss elektrostatiska och elektromagnetiska linser när vi vill fokusera elektroner. Och det här provet måste också vara i vakuum, högt vakuum, eftersom att vi skjuter elektroner ner mot provet och skulle vi ha det i luft så skulle det här elektronerna träffa gaserna i luften och aldrig komma ner till provet. Och provet måste också vara fast eftersom det är i vakuum. Och det här elektronmikroskopet vi har är ett svepelektronmikroskop. Det betyder att man då sveper elektronerna över provet och på så sätt får en bild av det. Det elektronerna träffar provet så bildas en mängd olika signaler som man detekterar med olika typer av detektorer. Det som är också en skillnad från ljusmikroskopet är att det här elektronmikroskopet har en mycket stor djupskärpa. Att provet är skarpt över en stor höjd. Och man kan också förstora väldigt fler gånger, många gånger än med ett ljusmikroskop. Att med ett elektronmikroskop kan man förstora över en miljon gånger. Med vissa typer av elektronmikroskop kan man också se enskilda atomer och molekyler. Det går också att mäta vad ett prov består av och vilka grundämnen det består av och hur mycket det finns av de grundämnena. Att det kräver en röntgendetektor. Det finns inte alla elektronmikroskop, men om man har ett så är det väldigt trevligt. Man kan få ut väldigt mycket intressant ur det. Och elektronmikroskop, så det finns väldigt billiga, så här som man kan sätta på ett bord, vanligt bord. Det kostar kanske 50 000 till elektronmikroskop som kan kosta flera miljoner. Det beror helt på vad man vill få ut av provet. Hur mycket det kostar. Att det här elektronmikroskopet vi har här så kostar ungefär en miljon gamla mark. Att det är cirka 150-200 000 euro.